befinner oss strax utanför Lidköping i Spikens fiskehamn, som ligger vid Sveriges, ja faktiskt Västeuropas, största sjö, Vänern. Vi får följa ett gäng glada deltagare på löjromsresa och får dessutom en inblick i löjromsfiskets fantastiska hantverksprocess. Siklöjan fiskas under en kort och intensiv period mellan oktober och december. Idag får vi följa med Tommy Möller som fiskat i Spiken i snart 30 år. Hur ser din arbetsdag ut? Klockan 7 på morgonen åker vi härifrån. Och det tar väl en timme till närmaste stället och 2 timmar till längst bort. Mm. Hur hittar ni siklöjan i den här stora sjön? Vi använder ju ekolod och GPS hela tiden och fiskar med, kan man säga. Och sen är det lite erfarenhet måste man ha också. Så väldigt tur går bra också att ha. Då kan man få så bra med fisk. Aha, fiskelycka alltså? Vi använder bara skötar nu. Med nät alltså, kan man säga. Som är 120 meter långa, 110 meter långa är de. Så vi har väl 11 sådana i nu ungefär. Är det inte farligt att ge sig ut på sjön nu i november? Man får ju vara på vakt hela tiden. Ju sämre väder det är, mer på vakt måste man vara så att det inte händer några olyckor. Hur många firrar fångar du på en dag? Ja, riktigt bra då. Då är det ju 2 ton ungefär, kan man säga. Mm. 60 lådor, då går det ganska bra. Ganska bra. Men det kan variera väldigt. Det kan vara 10 lådor, det kan vara 3 lådor till och med. Det är riktigt dåligt om man är på fel plats. Så man måste flytta näten så fort det minskar. Så man följer med fisken hela tiden. 2 ton siklöja alltså. Men du kallar den sil. Varför då? Sil heter den från Vänersborg upp till Mariestad. Så det har alltid hetat sil i alla tider. Det var ju en väldigt stor matfisk på 60- och 70- och 80-talet. Då sålde de flera ton på torget där. Ja, på torget i Lidköping firades fisken för med sin egen silens dag. Där lokala kämpare tävlade om vem som kunde äta mest. Idag är det istället fiskens rom som man kämpar för att få tag i. På 30 kilo fisk så får man ut cirka 1,5 till 2 kilo rom. Sen ska fisken tas om hand i bodarna, klämmas, vispas, sköljas 4-5 gånger, hängas på tork i 2 dygn innan Tommy tar över igen. Och vi går in och så saltar vi löjrommen. Sköter vi, gör vi på eftermiddagen och kvällen sen. Och sen? Och sen börjar de likadant nästa dag igen. Mm. Oj, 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 nu är gästerna på väg till Spiken. Jill, vad tror du om dagen? Löjrom är ju väldigt spännande råvara som det nästan ligger lite mystik kring, kan jag tycka. Resan börjar i restaurang Sjöboden. It was great fun today. When we arrived, we went for lunch to Spiken, to this fantastic traditional restaurant. The owner is the son of the men who originally started the löjrom fishing tradition a few decades ago. Sedan åker gästerna med fiskaren Kent ut på sjön. Hannu, hur var upplevelsen på Vänern en kul novemberdag? Ett otroligt sceneri av landskap. Alltså, jag kommer ut på vattnet, ser Kinnekulle, Läckö. Det är ju makalöst, det är ju liksom ett jättestort vatten. På båtturen avslöjar fiskaren Kent Jonsson sina fiskehemligheter och guidar i Ekens skärgård bland havsörnar, kobbar och skär. Och lite varm äppelmust gjord på Kinnekulleäpplen. Mm, gott, gott. Tillbaka i hamnen ska fisken skakas ur näten och sköljas för att sedan tas in i fiskebodarna för beredning. Vi får följa med in till Ulrika på Ullis fiskdelikatesser för att ta hand om siklöjan. Vad ska vi göra nu, Ulrika? Det är så att nu får ni sätta er och klämma. Men vilken min, Jill! Det är ju alldeles färsk löjrom, en riktig vännerdelikatess. Ulrika, hur mycket löjrom kan man klämma egentligen? Om ni såg den blåa lådan som Dennis hällde upp med, så är det 20-25 kilo i en sån låda. För mig som är van klämmare så tar det en timme att klämma ur den. 25 kilo. 25 kilo. Det tyckte jag var så häftigt, liksom, knäcka fisken, dra ur löjrommen och sådär. Och förstå hur lite det finns i varje fisk innan det blir 1 kilo.
Och hur jäkla många kilo de måste dra varje dag. Det tycker jag var helt fantastiskt. Under de 2 månader som det är tillåtet att fiska siklöja i Vänern kläms 10-tals ton med löjrom för hand i spiken. En sportfråga. Hur känns det, Maria? Men jag tycker det är jätteroligt att se. Man fattar att den här produkten får ju kosta en hel del. Ja. Med allt det arbetet som ligger bakom. Efter att löjrommen klämts ska den vispas, sköljas och hängas på tork. För att sedan saltas. Och ni fick följa hela processen. Och också smaka på den här nysaltade löjrommen som var alltså torr som snö liksom bara, och så åt man den, så det var ju fantastiskt. Det liknar ju ingenting av att man får det i butiken. Efter dagen på sjön och i Spikens fiskehamn fortsätter löjromsresan för dagens resenärer in till Lidköping för att njuta av en löjromssupé. Serverad på Pirum restaurang och vinbar. Här serveras en löjromsinspirerad meny med bland annat en amuse-bouche med löjrom, en löjromstapas bestående av löjromssill, löjromstoast och en löjromsmousse, vänerljusfilé med löjroms hollandaise och en massa annat gott från närområdet. Och nu till poängen. Har dagen levt upp till dina förväntningar, Jill? Jag hade höga förväntningar. Men jag tycker absolut att de har uppfyllt, så det var jättespännande att se hur det gick till. Jag visste inte att det var liksom så otroligt hantverksmässigt som det är. Och det tyckte jag var jättekul att se. Jag ger det nog en 9. Helt klart. Det var jättebra allting. Tack Jill. Det är ändå en lyxprodukt som man gärna konsumerar, speciellt som svensk. Ofta, och man har ändå ingen koll på hur den tas fram. Totalt sett 9. Det är 9 till. Ja, men det är alltid kul att liksom se bakom kulisserna på något sätt. Det var verkligen en riktigt bra upplevelse. Det var en mycket bra del av resan för mig, hela den här beredningsprocessen. Den kommer jag aldrig att glömma. Det är 9, definitivt. Och ytterligare en stark 9. Det verkar bra det här. Vad säger du, Grace? 1 to 10, or it would have to be 12. 12 poäng, wow! Yes, it was a fun day. It was amazing to be in Swedish nature and eat locally and drink locally and see how people are making a living from local life and nature. It was very inspirational. 12. Vilka poäng! Vi tackar Spikens fiskehamn för den här fantastiska löjromsresan. Nu är det din tur att få uppleva, känna, klämma och smaka på Vänerns röda guld, löjrommen. Välkommen till Spikens fiskehamn på Kollandsö. Boka nu på www.lakokinnekulle.se.